den på manuell häromdagen. Den brukade ha två ankor här för länge sedan som heter Evert och Anita. De brukade knacka på glasdörren där borta för att beställa frukost. De kom tidigt varje morgon i 15 år och beställde frukost. Ja, vad hände sen? Det är ingen som vet. Somliga säger att de flyttade till Spanien, andra säger Frankrike. Och nu knackar de på dörren till ett litet café i Saint-Restitut för att få sin croissant och café Leger. Vad var det som hände? Jag vet inte. Ja, det är komplicerat. Varför är det alltid komplicerat mellan dig och män? Jag önskar jag var lika perfekt som du. Jag är ett misslyckad, Anna. Helt och hållet misslyckad. Jag kan leva med det för att efter att min fru död så behövde jag möta mig själv. Jag behövde ta ett beslut. Vadå för beslut? Att leva eller dö. Man kan inte gå tillbaka till det som har varit. Vad om det som är ny? Säg det. Vad? Säg jag älskar dig, Manuel. Du är den knäppaste människa som någonsin har levt.